Någonstans här på kyrkogården, dock obekant exakt var, vilar kyrkoherden Johan Widemark. Stenen vi står framför är alltså i första hand en minnessten. Han tillträdde som präst här 1765 och var verksam i Ekeby fram till sin död 1794 varav han under några år också var verksam som riksdagsman. Prästgården hade brunnit ner några år innan Widmark tillträdde, men återuppbyggdes under hans ledning. Och Johan Widmark såg också till att Ekeby kyrka byggdes om och ut 1774, liksom att Per Hörbergs saltatavla kom på plats. Om prosten Widmark berättas att han bland annat verkade för enkelhet i klädedräkt, seder och bruk. Han skrev till och med till Kunglig Majestät om att allmogen inte skulle få spöka ut sig över sin klass och rang. Johan Widmark var gift med Kristina Lovisa Humbla, som var kyrkoherdedotter från Överselö cirka fyra mil öster om Eskilstuna. En av Johan och Kristina Lovisas fyra barn var en dotter som också hon hette Kristina Lovisa. Och det finns en berättelse om hennes möte med sin blivande man, klädesfabrikören Johan Aurosenius. Johan var på resa från en och marknad i Örebro, rastade vid Ekeby och ville då gärna se kyrkan. Endast brosten Videmarks 18-åriga dotter fanns tillgänglig för att öppna åt besökaren. Fabrikörens intresse förflyttades efter en stund från kyrkans vackra interiör till den i hans tycke minst lika vackra flickan, som visade sig hade samma tankar om Johan. Detta blev upptakten till ett långt och lyckligt äktenskap och grundläggandet av en stor och ansedd släkt. De fick sammanlagt 15 barn.